Landat på för mycket. Helt i sidan. Ja, Matilda. Utmärkt. Ta det efter den sidan. Ja, håll ihop. Igen. Upp hela varvet. Jag ser lite. Bra in. Jag gör ingenting. Noga. Rätt. Gå med ut till sidan. Bra. Räcker sen. Jättebra. Så upp ut till sidan. Oj, vad slöjt. Vila. Det där är typiskt en hakingövning. Vila lite. Vi ska få lite om det där. Ja, klappa.